svärd till att komma den så nära. Den ena den är vit och den andra den är röd och den tredje vill jag helst dig för ära. Den blommar inte än först när givaren är död. Ja, den är underlig, den rosen, min kära. Men då blommar den rätt länge.